Ett av mina favoritspel är Bayonetta. Det jag älskar med det här spelet är att det är fullkomligt bizarrt och satanistiskt. Man springer omkring och dödar änglar, vilket erbjuder mig enorm njutning. Och de som har gjort spelet är faktiskt så pass pålästa om Bibeln så att de avspeglar dessa himlavarelser ungefär lika bizarrt som de beskrivs i självaste Bibeln. Att man spelar som en sexig brud är uppenbarligen inte en nackdel heller, och varför skulle det vara det? Vissa feminister resonerar som så att ifall en kvinnlig karaktär är för sexig så är det sexism. För då är den karaktären ett objekt som bara är till för männens njutning. De har alltså samma resonemang mot tv-spel som vissa feminister har mot porr. Idén om att ifall målgruppen är män, eller ifall män kan finna någon slags njutning i det, så är det automatiskt fientligt mot kvinnor. Jag förstår inte varför någonting skulle vara kvinnoförnedrande bara för att det riktar sig mot en viss målgrupp. Är A Serbian film förnedrande mot människor som inte gillar skräck? De behöver inte kolla på filmen, de behöver inte utsätta sig själva för den, och det är ingen som tvingar dem att titta på den, så hur skulle de kunna bli förnedrade av den? De upplever den inte. Jag tycker inte att romantiska komedier är förnedrande mot män bara för att de riktar sig åt kvinnor. Ett verk är inte automatiskt förnedrande bara för att det inte riktar sig åt alla. Man kan inte göra alla nöjda, och man ska inte behöva göra det heller. Att påstå att något skulle vara kvinnoförnedrande för att det riktar sig åt män är i stort sett att påstå att det är kvinnoförnedrande att ha preferenser och fantasier. Dessa feminister ställer sig själv frågor som: är Bayonetta en maktingivande karaktär och en positiv förebild för unga kvinnor eller inte? Jag ställer mig själv frågan: vem fan bryr sig? Det har inte någonting med någonting att göra. TV-spel är en form av interaktiv konst. Och konst ska inte tjäna syftet av moralitet. Ni vill förvandla TV-spel till en politisk plattform där det bara ska finnas plats för politiskt korrekta idéer om hur män och kvinnor ska se ut, bete sig och vara i sin personlighet. Men det är inte det TV-spel går ut på. TV-spel är fantasi och underhållning. Och att vädja till mäns fantasier med vissa spel är faktiskt inte ett problem. Jag tycker personligen inte att Bayonetta är ett sexistiskt spel. De sexuella elementen är så pass överdrivna så att det blir mer som oseriös komedi än ett seriöst försök att göra någon upphetsad. You've been cheating on me, haven't you? Om spelet var sexistiskt så hade gameplayet bestått av att Bayonetta springer runt och gör smörgåsar åt män. Och hennes personlighet hade bestått av en brud som är totalt jävla blåst och inte har någonting att erbjuda förutom sitt utseende. Med andra ord, om det var ett sexistiskt spel så hade det förmedlat en sexistisk bild av kvinnor. Så är inte fallet. Om man har spelat spelet så är det uppenbart att hon inte låter sig själv bli dominerad av någon. Hon är inte svag och hon existerar inte åt andra. Och det finns mer till spelets storyline än bara hennes utseende. Hon är även i full kontroll över sin sexualitet. Hennes sexualitet må vara överdriven, men jag tycker inte att tjejer som är översexuella förnedrar sig själva. För jag ser inte sex som någonting fult, och jag ser heller inte sex som någonting som är knutet till människovärde. De här vänstervridna gamer-feministerna är egentligen inte så annorlunda från religiösa puritaner. De gillar inte nakenhet och de gillar inte sexiga brudar. De religiösa sexmoralisterna från medeltiden har helt enkelt ersatts av människor som hävdar att de slåss för jämställdhet. Det är bara en ny banderoll för samma sorts tankebanor. Mitt problem med hela sexistargumentet är att det vilar helt och hållet på att karaktären är snygg. För när karaktären är snygg så är det åt männen. Dessa kritiker stannar aldrig upp och funderar på att det kanske inte är så lockande att spela som ett fult fanskap. Män är snygga också. Så många män i tv-spel har breda skulpterade hakor, inte som den här. Och är tränade som fan, inte som den här. Jag tycker inte att det är sexistiskt. Jag tycker att det är resonabelt. Självklart så är visuell skönhet att föredra.
Med det sagt, jag menar inte att man är ful ifall man inte ser ut som männen i tv-spel. Jag är väldigt nöjd med mitt utseende. Jag menar bara att jag känner mig inte hotad av andra män som ser bra ut. Och jag känner mig inte hotad av den traditionella skönheten som uppvisas i tv-spel. För jag är nämligen medveten om hur verkligheten ser ut. Och i verkligheten så finns det väldigt många olika sätt att se bra ut på. Och alla människor har personlig smak som varierar från person till person. Ett traditionellt skönhetsideal är alltså inte ett faktum och därför så behandlar jag det inte som ett faktum heller. Jag ser det bara som ett sätt att se bra ut av många. Och jag känner inget behov av att få mitt utseende bekräftat genom konst och underhållning. Jag ser nämligen inte det som syftet med konst och underhållning. Med allt det sagt så tror jag du förstår varför jag tycker inte om idén om att en kvinna måste vara ful för att kunna representera feminism. Det verkar som att det som krävs för att göra de här människorna som klagar på spelbranschen nöjda är ett spel som går ut på att en sjukligt överviktig, skitful brud blir älskad för sin personlighet. Och visst, ett sånt spel hade säkert hittat sin publik. Men då får du vara den som tar den ekonomiska risken av att skapa något sådant. Du kan inte begära att giganterna inom spelbranschen ska göra det åt dig. Och det är det som är mitt största problem med gamerfeministerna. De förstår inte hur mycket de säger emot sig själva. Om det stör dig att så många spel är sexistiska och görs åt män, gör då ditt eget spel så som du vill se det. Gör ett spel som riktar sig åt kvinnor. Sitt inte och gnäll för att män inte gör den här förändringen åt dig. En stark kvinna som är i kontroll över sitt liv hade aldrig fått för sig att klaga på att män inte fixar hennes problem. Det är den mest absurda ironin med gamerfeminister. De klagar på att män inte fixar problem åt dem. Är det verkligen kvinnlig egenmakt? Är det verkligen stärkande för kvinnor? Att sitta och bara, kan inte en mäktig man komma och hjälpa mig? Det är som att säga, jag tror på jämställdhet. Här, håll min väska. Du är väl en gentleman? Jaså, du vill inte hålla min väska? Din äckliga jävla mansgris. Jag ska sparka dig på pungen. Och du får inte slå tillbaka för jag är tjej. Det är patetiskt och den totala motsatsen till feminism. Jag tycker ändå att feminism handlar om att våga förverkliga sig själv. Att våga leva sitt liv precis hur man vill oavsett vad könsnormerna säger. Och att skapa de förändringarna man vill se i samhället av egen styrka. Feminism borde ändå vara en livsstil. Inte bara en fin stämpel som man sätter på sina åsikter. Jag tror dock jag vet varför de här feministiska kritikerna inte vågar göra spel själva. Det är för att de vet att det inte är så lönsamt. Spelbranschen riktar sig till stor del åt killar för att konsumenterna till stor del är killar. Visst att ungefär hälften av alla som spelar spel är tjejer. Det var en studie nyligen som avslöjade detta. Men den avslöjade även att det rör sig om mobilspel och inte konsolspel. Med andra ord, det hade kanske inte varit så smart att göra en genusversion av Call of Duty. Det är knappast som att de här brudarna sitter och väntar på Tekken vs Street Fighter. De spelar något simpelt på sin iPhone för att fördriva tiden. Så det vore en ekonomisk risk att göra konsolspel som riktar sig åt kvinnor. Och du kan inte begära att någon annan ska ta en ekonomisk risk åt dig bara för att göra en minoritet av kundbasen nöjda. Man kan inte kräva att andra människor ska göra dåliga affärsbeslut. Med allt detta sagt, jag är inte emot konceptet av spel som riktar sig åt kvinnor. Jag tycker det vore bra med den variationen. Men den variationen kan inte komma via genusgnäll och genom att kräva att bolag som inte sysslar med den sortens spel ska börja göra det helt plötsligt. Variationen borde komma genom indievärlden som alla programmerare har tillgång till oavsett kön. Det hade såklart varit trevligt ifall variationen kunde komma från större bolag, men jag tror det är mer realistiskt att gå genom indiehållet och sen växa sig större. Så gör dina egna spel, ha starka kvinnliga huvudroller så som du tycker det ska vara. Och så kommer folk följa efter exempel ifall det får resonans.